Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och jag hade bara tänkt spela in två avsnitt i förväg innan jag åkte iväg till Serbien, ska jag faktiskt till. Men jag satt och tittade på mitt schema och insåg att jag kommer inte hinna släppa ett till avsnitt om inte jag spelar in ytterligare ett innan jag åker. Plus att jag kan inte spela in något efter att jag har installerat varken patchen eller katter och hundar. För det kommer förstöra base mental drugs som vi använder, och en del av mod command center fungerar inte med det just nu. De är ju jättesnabba på att fixa de här moddarna, men det kan ta lite tid. Spela in det här nu, så har de 2 veckor på sig att fixa det innan jag vill spela in ett till. Så då borde det gå bra. Men avsnittet efter det här kan bli lite försenat beroende på. Så vi får se. Jag ska ju komma hem från Serbien också. Så. Men här ligger i alla fall Annika och sover. Hon kom ju hem ruskigt sent i förra avsnittet och tuppade av. Liland blev sur. Oj, det ramlade ner saker. Hoppsa. Ja, Lilan blev i alla fall sur på Annika, så att han är ruskigt ilsken nu. Och Annika är bara ruskigt trött. Och det är mitt i natten. Alla barn är vakna. Dockhuset är sönder. Här ser du himla glas. Juice on the rocks. By Mario. Jaha, Mario hade ju gjort dricka tydligen och ställt i barnens rum. Men det är väl, eller i Nicoles rum är det här. Det är väl typiskt. Jag var tvungen att titta på min lilla ljuslinga så här. Undrar om den också kommer sluta fungera. Alltså, jag har hört att objekt och grejer kan sluta fungera också. Jag hoppas att inte det är prydnadsföremål också. Men i alla fall. Vi får väl låta Annika sova helt enkelt. Oj då, nu ringer det också. Facebook would like to come over to buy some amphetamine. Is that okay? Ja, då sa vi ju att vi säger okej. Okay. Men vi säljer ingenting till någon himla syskon. Det blir ju knäppt. Annika sover ju också. Undrar, ja just det, hon måste gå upp och snacka med henne. Gud vad drygt. Seriously. Men här kommer hon gåendes i alla fall. Knack, knack. Ge henne en present. Nej, hallå, det finns inga vettiga val eftersom Annika sover. Men, Ottilia, vad gör du? Hon bara tar av sig kläderna. Hoppsan sa. Ja, då får vi prata om vem som är bäst violinist. Då. Acquired potting skill. Oj. Ja, det gjorde hon helt. Alltså, hur går det här till? Hur kan hon lära sig? Hur kan hon sitta på potten ensam när hon inte kan det här ännu? It's so weird. Jag vet inte vad jag har för buggar i mitt spel. Men. Här står systrarna och pratar genom den här stängda dörren. Jag undrar om de har fixat det också i patchen. Vad tror ni? This looks so weird. Ah, ja. Nu gick hon in i alla fall. Gud vad smutsig Annika är också. Okej. Jag säger så här att det där räcker att prata med Faith. Och sen får Annika sova igen. Så får väl Faith gå hem eller... Ja, go away. Men vad är det nu som händer? Hon är ju redan här. Nej, va? Jag tyckte det såg ut som att Faith ringde. Gud vad folk ringer. Här är Gistanes. Det måste ju ha blivit fel. Eller är de så himla... Ja. Hejden skulle vi kunna köpa eller sälja till. Men vi måste se till att ingen är i närheten. Men det är ju bra, hon kommer in här. Fast jag undrar om inte Jesus också kommer gå in där. Men vad gör du? Ja, nej, det tänker inte jag säga nej till i och för sig. Hon börjar sätta igång och städa. Annika är hungrig. Åh, duktig Ophelia. Kan vi säga att hon är duktig? Jag tycker att vi måste säga till henne. Gud vad duktig du är. Nej, det går inte. Varför kan jag inte uppmuntra henne att göra det här nu då? Hepp. Det var väl tråkigt. Okej, skynda dig då Annika. Hur gör man? Så här är det. Här står det. En liten laxative powder. Jag tror att om man blir lite bättre på att sälja kokain så kan man spä ut den. Men... Ja, jag kan ju visa här nu att det går inte. Det brukar gå.
Men efter en uppdatering, från början så kunde man det direkt liksom, men nu efter en uppdatering av base metal drugs så måste man ha tillräckligt bra. Ja, men gå inte ut där, du kan inte gå ut där, nej. Sorry. Man måste ha en sån skill. Jag tror någon skill här någonstans. Ah. Hon har ju en Instagram skill och ska vi se. Nej. Men hon kan inte sälja kokain längre ännu för att hon har inte lärt sig det än. Jag vill att det ska komma. Okej, men så här. Okej. Prata med henne så kan vi förflytta oss till sovrummet sen. Behöver ju inte bara det första vi gör. Bara hej, vill du köpa droger? Gå inte igen. Du är den vi kan sälja till. Vad tar du vägen? Jag blir upprörd. Hallå, hej den. Ja, hon skulle gå och prata med Jesus, såklart. Jag gillar inte den här vatteneffekten. Det har varit likadant i Sims 3. Jag tycker inte om det. It's not correct. Hej, hej. Room. Jag tänker inte... Okej, vi måste ju hälsa på Jesus. Okej. Gnäll på dina problem, Annika. Annika kommer ju svimma här nu, när som helst. Men det kan väl inte hjälpas. Sånt händer. Vi kan ju ge en gåva av knark, men då tjänar vi inga pengar, så det går inget bra. Hur kommer jag, alltså jag skulle vilja att man kunde trycka bort en person från konversationen. Because I don't want to. Nu står Faith där inne, jag hade tänkt gå undan. Man kan ju gå här och sälja droger, för här är inte barnen, trots att de borde vara det. För att det är mitt i natten, shit. Och fel är alldeles röd. I nuvarande version som jag har installerad av MC Command Center, så om barnen blir omhändertagna så flyttar de till en annan familj. Det tycker jag är bra. Så att det är inte hela världen om det händer. Eller ja, det är det ju. Men alltså, du får sluta prata. Jag tänkte du gå in. Jaha, hon tänkte ta en tupplur i spat här. Ja, okej. Alltså det är ju hela världen ifall Annika blir av med ungarna. Hon kommer ju bli jätteledsen då. Men vad jag menar är att livet kan gå vidare eftersom barnen fortfarande finns. Är det här en kändis? Nej. Åh, jag ville titta på henne och så försvann hon precis. Gud så irriterande. Jag undrar om Road to Fame kommer att sluta fungera när jag installerar patchen. Ja, det kommer det göra såklart. Åh, såklart. Eftersom vi har ju redan Simstagram och de har ju Simstagram Pets sen i Cats. Katter och hundar. Sluta sova, Annika. Sälj droger. Ja, för vet ni vad vi ska göra innan jag glömmer det igen? Jag har glömt det hela avsnittet. Alltså det här avsnittet kommer heta Annikas tröttma. Jag vet inte. För den här ändrade jag senast på en söndag. Och jag har kollat. Annika är inte bästa vän med bäst. För hon gjorde aldrig det. Så att det vi ska göra här nu. Vi ska inte ändra den här. Utan hon är fortfarande bra vän. Vi ska öka den här siffran med 1%. Ett ögonblick så ska jag fixa det. 60 688. Hur kan det bli det? Ja, det blir det. Komma 88. För att här är det nollor. Så att om man avrundar så blir det 60 689. Men det gör vi inte. För vi är snälla. Så ska vi skriva måndag här. Så att jag inte gör det här en gång till. Det vore inte bra. Så, som sagt, om vi kommer upp till 100 000 så blir vi av med huset och det vore inte bra. Men Annika verkar ju i alla fall ha fått igång en konversation här. Vart tog Faith vägen? Vi måste kolla vart alla är. Vi kan ju bara kolla så här från Annikas synvinkel. Kolla, för de är ju där inne, såg jag nu. Men annars kan vi kolla så här och se att vi inte ser någon. Och då är det okej. Okay. Jag hoppas inte de kommer ut för då blir det lite krångligt. Vi säljer kokain för det är dyrare. Så, vill du köpa lite kokain? Det är den nya drogen. Alla gör det. Som vanligt, Annika säljer alltså droger och jag säger alltså att det är en dålig idé. Gör inte det, folks. Liksom. Det är riskfyllt och dåligt. Hayden är ju oanställd. Arbetslös. Sådär ja, men då kan vi gå och lägga oss igen, kanske. Go to sleep. Så hoppas jag. För en annan grej som kommer hända nu. Jag ska inte trycka på den där knappen. Jag ska trycka på den här knappen. Days till age up. Okej, det kanske inte händer i det här avsnittet. För jag vill att det ska stå noll här innan man åldras upp. Men riktigt snart så kommer Annika och Liland faktiskt. För att de är lika gamla. Vad har du på dig?
Han sitter och dricker kaffe i badkaret. Okej. Ja, tur att du hade badbyxor på dig nu. Stängde av skummet sådär. Riktigt snart kommer de fylla 30. Och då ska de väl ha en fest kan jag tycka. Men jag trodde att det skulle hända nu. Men det kanske inte ska det. Jag vet inte. Bara för att kolla. Så här har vi Nicole. Hon, ja, hon blir 6 år gammal. Eller vad jag sa att man är när man blir barn. Om 3 dagar. Och Ophelia och Tilia blir det om 9 dagar. Så det är lite tid kvar. Liland är en jätteduktig förälder. Han har blivit nivå 4 nu. Och Annika, men sluta! Du ska inte gå och hämta kaffe. Det blir inte bra. Seriöst. Men okej, gå och kissa och lägg dig. Så. Så brukar jag säga till mina simmar. Kissa och lägg dig. Ja, hon gick och ställde en kaffekopp på bänken ifall att. Alltså, varje gång jag ser någon custom content så undrar jag så här, kommer det där fungera efter patchen? Ja, vem vet. Ja, nu börjar barnen sova snart där igen i alla fall. Lian tränar tydligen mitt på golvet. Jasså, okej. Okay. Undrar om han har en massa sån här... Nej, det har han inte. Annika då? 715. Jag brukar vänta tills det är typ 1000 åtminstone. Nu gick... Ligger du och sover där? Men jag har inte sagt åt dig att bada. Varför lider inte Annika mig så som jag tycker? Det tycker jag är konstigt. Allt jag vill är att hon ska sova ostört tills hon vaknar. Ska det vara för mycket begärt? Nu ska hon jobba om 8 timmar. Och hon måste gå upp i pianonivå och gitarr för att kunna bli befordrad och få lite mer pengar. Men vad ska du nu? Varför går du upp hela tiden för? Vad är det som händer? Varför? Är det för att hon håller på att svälta ihjäl eller? Ät något då om det är så himla noga. Eller vaknar du seriöst för att du är smutsig? Det tycker jag var konstigt i så fall. Herregud, ja men hon får väl... Oh. Men inte dricka kaffe. Eller är det någonting att barnen... Vad sitter du ner? Alltså ni vet att när man har sin bror på besök och man inte vill gå liksom så här bakom hans rygg för att gå och sätta sig och äta. Då sätter man sig naturligtvis här. Va? Grattis! För din befordran. Tack. Hon var snäll då. Är det bara jag som tycker att det här går lite så här smådåligt? Lilan är sjuk också! Herregud. Ja, han får gå... Go to work. Alltså jag var tvungen att läsa jättenoga. För sist tryckte ju jag fel liksom. Men varför fick vi alla de där pengarna för? Jag är ju vimsig. Det är för att hon har sålt knark. Därför har vi pengar. Hallå. Fast om Lilan tänker gå och jobba. Då tycker jag att vi får send to daycare. What? Var det inte här man gjorde det? Call a babysitter tycker jag att vi ska göra. Hanna är väl bra. För henne kan vi sälja knark till också. Alltså. Annika, du är ett föredöme för mänskligheten. Verkligen. Vad gör Lilan? Har han gått ännu? Jag vet inte när han ska gå. Han leker ju såklart med Nicole. Den här leken kallas flygtigen. Alltså kolla vad söt Nicole är. Så det där håret är verkligen jättegulligt. Vilken detalj det var på hårspännena by the way. Jag tänker hon behöver inte ringa till den här babysittern förrän Lilan har gått iväg. Grattis på din nya flickvän. Men de är ju gifta, hallå. Eller? Är de inte det? Vad har vi Lilan? Här, titta. Spouse. Det betyder husband. Äkta make. Om ni inte visste det. Varför är den här sängen så dålig? Eller vad är det som... Vad är det som är strul liksom? Så, okej. Okay. Annika får vakna till lite för att ringa till den här... Jag har inte ringt till dig ännu. Så. Sov nu. Någon måste ju vara här och ta hand om barnen liksom. Okej, det kommer att kosta pengar men... Ja, nu gick Lilan till jobbet och kommer tjäna pengar. Så att vi får låta Udda vara jämt på något sätt. Men kom hon inte hit då? Nej, jag har i alla fall ringt på någon som skulle sköta barnen. Ja, Ophelia ledsen. Ta hand om Ophelia. Vad gör du Annika? Så, check toddler. Kolla om det är något fel på ungen. För det är det antagligen. Och Tilia då? Hur mår du?
Ja. De är alldeles röda här på bakgrunden, så det måste vara dåligt med dem. Ja, hon är trött ju. Ja, men gå och sov då. Sen kan du ju kolla Otilia också när du är färdig. Eller, ja, vi... Jag tror så här, om jag trycker check så kanske hon avbryter det här eller något sådär dumt. Men ja, nu gick ju dockhuset sönder. Är du nöjd nu, lilla Otilia? Så ja. Sov gott, Ofelia. Nutte. Jag har tänkt på så här, jag slumpade ju, eller nej, ja, jag slumpade ju Ofelias hårfärg. Eftersom alla Annikas barn verkar ju bli svarthåriga oavsett vad jag gör. Och sen så försökte jag ta reda på om de här två var enäggstvillingar. Men jag såg ingen skillnad på deras ansikten. Men det är lite svårt när de är så små. Och en annan grej är att de har inte samma frisyr. Borde de inte ha samma frisyr om de var enäggstvillingar? Eller? Vi får väl se när de blir lite äldre om hur mycket de liknar varandra, de här tvillingarna. Så, okej, okay, Annika, vad gör du? Ah, okay. Jag vill bara att hon ska sova också. Så att hon, alltså, allting tar ju sån tid när hon är så där trött. Så där, nu sover ju alla som är hemma, då går det undan, vet du. Jaha, nu kommer det post också. Behöver vi verkligen ha post? 1500 tjosan hejsan pengar! Åh nej! Och vi måste nog betala de här först för det blir ju superduper jobbigt om de stänger av elen och vattnet och sånt. Gud vad drygt. Ja, vi får göra det bästa. Alltså jag tänker så här att kanske vi ändå, liksom, okej att Annika säljer lite droger så här på sidan. Men vi kanske borde koncentrera oss. När ska hon jobba förresten? Om 2 timmar. Okej, kommer hon hem? Ja, hon kommer hem innan midnatt. Det är viktigt att veta när man måste betala in pengar till ett lån. Jo, vi måste koncentrera oss på att tjäna pengar på jobbet. Men vi hinner nog inte bli bättre på allting. Practice. Alltså, för att om Annika blir befordrad, då kommer vi få massor med pengar. Det är jättebra. Så vi borde... Åh, oh, gud vad du var bra på det där då. Är det piano hon tränar nu förresten? Ja, det är det. Och hon har nivå 3. Stämmer det här nu då? Ja, kanske. Vi hoppas det. Hon har jättelite kvar. Så... Alltså det skär ju i hjärtat när Ottilia gråter. Men jag tänker på så här att det är så lite kvar. Bli färdig med det. Så kan du sedan ta hand om barnet. Aurora Eklund som vi är typ släkt med. Fick 2 pojkbebisar. Det var fint. Yes! Sådär. Nu ska vi se. Vi ska... Ja just det, vi kan ju arbeta hemifrån. Aha! Det är bra det. Ska vi se. Sen så, för att kunna bli befordrad så ska vi ju jobba på fiol eller gitarr. Vilken är bäst på? Så jag tycker vi gör det först, även för sådana uppgifter liksom. Fiol 3. Gitarr då? Där. Gitarr 4. Det stämmer med den här också. Bra! Kommer ni ihåg förut att så här, hon tränade på orgel och så gick det ändå inte bra. Och nu har vi den här pipe organ skill igen här. Jag blir ju jättetrött. Men vi börjar med gitarr. Har hon en gitarr här i eller? Nej, hon har ställt den där. Okej. Jaha, nu kan hon inte för att hon är alldeles för smutsig. Du vet, man kan inte spela gitarr om man är smutsig. Så gå och bada lite fort då, och sen kan du käka. Jag vet att du är jättetrött, men så går det när man är ute hela natten och har 3 småbarn hemma. Vad ska man göra? Hur går det med åldrandet? Ja, nej, det går inte framåt. Så det blir väl i nästa avsnitt då som de får ha 30-årsfesten. Vad är du ledsen för? Ja, du är ledsen för att du är alkoholist. Ja, så var det. Förlåt, det är mitt fel. Och just det, alla custom traits skulle tydligen också gå sönder på grund av det här. Så alltså jag vet inte hur vi ska göra med hennes alkoholism. Hon kanske faktiskt får en helt ny egenskap sen.
Och sen så, fast vi bara behåller alla de här reglerna för alkoholism som vi har hittat på. Jag tror att det blir bra. Vad händer nu då? Ungen är arg. Hon ser inte arg ut. Men färgen är röd, så det är väl dåligt antar jag. Skönt att bli ren äntligen. Men vi kan inte hålla på att bli helt ren. Det går ju inte. Vi kan inte göra saker färdiga för att... Klockan. Men det är skönt att man kan jobba hemifrån i alla fall. För då kan man ju göra sånt här lite grann extra. Vad var jag? Ja, Annika skulle få någonting att äta. Skulle hon. Och sen skulle hon försöka bli bättre på gitarr. Men okej, okay, ungen verkar ju inte lida av det där så mycket. Okej. Okay. Nej, hon får väl vara där. Jag vet inte. Nej, nu går det inte igen. Ja, det är därför jag inte har köat upp det. För att det går inte. Gör något kul då. Då vill hon läsa en bok. Ja, ja. Jag gör det då. Det går bra för mig. Alltså, det ser ut som en svinstia här inne. Men Annika verkar inte bry sig. Kanske att hon mår bättre om hon går in i det här rummet. Hehe. Ja, nu vart hon lekfull. Vad roligt. Så där, då kan hon spela gitarr här inne. När Nicole sover. Det är väl jättebra. Men kan man inte ta rock? Oj. Men hiskligt. Vad ondskefullt. Ah! Vad jobbigt. Man måste ju ta hand om barnen. Stackars. Stackars liten. Hur går det, Annika? Det kanske hade varit bättre att åka till jobbet faktiskt. Men då har de inte lärt sig någonting. Vad gör du nu då? Vad står där? Så, men barnet är ju liksom... Nu kom Lilan hem, det är bra. Då får han ta hand om allting. Hallå, så. Ja, hur är det? Jag tryckte bort det, men det kanske inte gör någonting. Vad ska du göra nu? Ska du bada henne? Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Ibland måste man ju det. Alltså, det är så gulligt allting. Jag blir alldeles till mig. Fast nu önskar jag att man kunde säga åt Lilan att ta över här. Men, oj, nu är Lilan prickig. Okej, det här går ju inte. Han får ju liksom beställa medicin. Hur gör man? Order. Medicin! Så, drick den. Så, nu kanske han blir frisk. Det är viktigt att Lilan håller sig frisk. Så där ja. Lilan has taken medicine and has successfully combated his cold. Alltså, brukar ni också få röda prickar över hela kroppen när ni är förkylda? Ja, det brukar inte jag få. Sådär ja, hur mycket har du kvar för att gå upp i... Sådär. Ja just det, hon skulle egentligen jam on guitar. Alltså den här arbetsdagen är ju typ helt körd fasen också. För kommer ni ihåg, alltså det gick ju inte förra gången. Men vi försöker väl, varför inte? Står det någonting om hur man ska göra? Click on a guitar and select jam. Sims can unlock this interaction by increasing their guitar skill. Ja, jag vet. Men förra gången vi gjorde det så räknades det inte. Och det var inget roligt. Så att om vi åtminstone skulle kunna göra den här vore det fantastiskt bra. Blir hon färdig med den där? Eller? Ja, kanske. För nu jammar hon liksom. Dora. Och sen vill de göra det en gång till. Vi hoppas att det räknas. Åh, det kommer inte räknas. Ja, ja. Vad gör Lilan? Står han bara här borta? Jaha. Han bestämde sig för att sova i badet. Det är därför inte jag brukar köpa det här. För då går alla simmar. För tydligen är det mycket skönare att sova i badet än i sängen. Och det är fullständigt obegripligt. Men vad ska man göra? Jaha. Nu slutar hon. Åh, oh, det räknades faktiskt. Shit, vad bra. Jag trodde inte att det skulle räknas. Men varför går det inte nu då? Nej, för nu är hon alldeles för trött. Ta en tupplur då. Näp. Oj, vad hände? Ja, spelet beter sig lite konstigt. När jag startade spelet, alltså jag har satt mig så här i offline-läge. För att det här är efter att patchen faktiskt är släppt. Så när jag startade spelet så stod det så här: ja, ditt nya innehåll håller på att tankas ner. Och jag bara, nej! Jag har ju satt allting i offline-läge. Liksom,
Gör inte det här. Men så står det, du kommer bli notifierad när det är färdigt. Så att jag kan antagligen inte spela något mer när jag har stängt av spelet sen efter. Så att, men det gör ingenting, för jag har backup-planer ifall att vi aldrig mer får igång basemental drugs, så betyder det att, ja, men, då betyder det att Bessie bestämde sig för att sluta med det helt enkelt. Annika har ju ändå sin karriär. Och sen MC Command Center, det har inga jag har ingen backup. Alltså det måste fungera. Så är det bara. Och sen de andra mods och så här innehåll och grejs. Jag tror vi klarar oss utan det om det skulle knipa. Det tror jag. Men ja, helst inte. Jag menar, vi har ju ägnat massa tid åt det här Road to Fame. Så det vore trevligt om inte det bara försvann. Jaha, nu har vi ett busigt barn här igen. De kommer ju bli jätte... vad heter det? Vad heter det? Oförsvarbara. Nej, inte försvar. Alltså responsibility. Vad heter det på svenska? Ansvar. De kommer bli jätteoansvariga, de här barnen. För att Annika har liksom inte riktigt tid. Men vad ska du bada igen för? Don't do that. No. Däremot, plonka mer på den här gitarren. Så kan du städa upp där. Eller, ja. Vi får se om det behövs. Vad händer nu då? Händer något bra här? Jag vet inte. Men ja, Annika behöver ju 5 vänner till för att uppnå det här. Just nu så känner jag lite att det finns mer viktiga saker än att uppnå sin livsönskan. Man måste liksom till exempel ha kvar huset. Det är så här viktigt. För alltså, annars var allting förgäves på något sätt. Varför låter det här så bra när det förra lät så himla dåligt? Det undrar jag. Ja, snabbspola så låter det ju inte alls bra. Lina bara, kan man få sova här eller? Nu går han väl och lägger sig på badkaret. Ja, vem vet. Tror att någon städar. Tänk om man städar upp allting, det vore ju trevligt. Men inte speciellt jämställt, alltså... Man ska ju dela på hushållsarbetet, är det ju tänkt. Det är inte bara Lilan som ska göra allting. Oj, oj. Okej, det där är faktiskt viktigt. Ofelia är jättehungrig. Ofelia, det här är Ofelia. Undrar om jag kommer lära mig. Men hon äter ju. Men då så. Då är det ju ingen fara då. I guess. Be sure to feed her. Ja, men hon har ju matat sig själv. Så det är ingen problem. Socialtjänsten. Förstår du? Jag är självständig och ungar det här. Just det, här hade jag tänkt att man kunde ju kanske bygga en garderob eller sådär. Men, eller här. Eller någonting. Men pengarna tog liksom slut. Okej, nu blir klockan sådär förskräckligt mycket igen. Ska vi göra så här att vi ringer hit Bessie kanske? Invite. Mhm. Ja just det, då blir hon glad och lekfull. Och sen är hon kissnödig. Men hur länge ska hon behöva hålla på med det här? Ska det ta hela natten att jamma liksom? Jag vill inte avbryta den, för då måste man ju börja om från början ju. Så bra, har arbetsdagen tagit slut? Nej. Nej just det, för när man jobbar hemifrån då har man mycket längre tid på sig. Typ till nästa arbetsdag börjar, och det är imorgon klockan 3. Så okej, eftersom klockan nästan är... Så får hon faktiskt sluta nu. Seriöst. Och ringa till Bessie. För att vi måste ju hinna betala henne innan det slår över. För att om det slår över till tisdag, då måste vi öka innan vi har betalat av. Nu har vi ju inte jättemycket pengar här. Men ja, ska vi se om Annika... hon har lite droger. Vi struntar i att behålla pengar. Så gå och prata med henne du, Annika. Du. Invite in. Aha. Efter att du har kissat.
Knack, knack. Ja, men sluta kissa, klockan blir ju 12. Annika får inte göra någonting färdigt. Men sluta sitt. Alltså jag blir tokig på det här. Att allting inte har så tid liksom. Bara vi nu så här, säga någonting till henne så får vi ju sådär. Hej, hej. Här är pengar. Nu är det ju gränsfall här ifall vi ökade. Vi ökade ju pengarna med 600. Så att om vi betalar 663, då måste hon göra ilsken handling. Vilket kan vara dåligt. Så att eftersom 63 simoleons är ganska litet, så minskar vi med 600. Jag är så smart. Transfer funds. 600. Okej. Okay. Så det blir lätt att räkna här också. Så, och då är vi tillbaka där vi... Nej men. Vad ska du göra sådär för dumma grej? Så. 60 088 simoleons. Så där ja. Ah, vi hann. så. Och sen, okej, men var tog gitarren vägen? Vad ställde du ifrån dig den? Okej. Då kan hon ju försöka jämma igen då om hon orkar. Och sen kan hon få gå och lägga sig. Och sen är det här avsnittet slut. Där det händer inte väldigt mycket, men... Alltså ibland har man ju sådana dagar, det händer inte så mycket. Man måste bara liksom försöka ja, lära sig grejer och sådär. Okej, Annika kan inte för hon är för trött. Ta inte kaffe nu. Okej, hon måste tydligen lyfta upp barna. Hej! Alltså den där frisyren, den är ju bara för gullig. Seriöst. Okej, Bessie ställer sig helt plötsligt och lagar dockhuset. Ja, men det är fint det. Okej, så att om du ska göra det där så... jag bara, vilken tog jag rätt? Ja, det gjorde jag. Så, men var är Lila någonstans? Ja, han sover. Oj då. Ja, men ibland så är det som det. Så att, okej, Annika läser en saga för lilla Ophelia. Och sen kan hon ju läsa en saga. Vad är det du lär dig? Jag måste kolla, vad är det hon lär sig? Är det för att Annika läser en saga i samma rum, eller? Så det är ju inte grönt på någonting. Vad är det här för något? Vad gör du? Ja, ingen vet. Men sen hon får väl läsa Nicole till sömns också. Så. Ja, men med det här så får vi ta och avsluta avsnittet. Annika nattar sina barn och går sedan och lägger sig. Så nästa gång vi ses så har jag installerat Katter och hundar och vi får se hur det går då, vad som finns kvar egentligen av mitt egna innehåll och hur Annika ser ut och så vidare, för att hon är ju väldigt moddad om man säger. Så ni får det så bra tills nästa gång vi ses. Hejdå!